Badum. Där. Kom in och sätt dig, bög. Tack, era flata. Sätt dig, jag står där och tar den här pinnen och skriv. Där, ja. Men hur ska jag skriva med det här? Stoppa in den i röven, vet jag. Så blir den brun. Och skriv med den. Men jag är förstoppad, hur ska jag... Nej, det gör du inte. Okej. Det är fan den bästa dildon jag någonsin. Me like it. Oh, yeah. Jävlar. Ja, vad gör du, min pojk? Sitter där och knullar. Ja, Du vet, jag gillar inte sånt där. Nej. Du... Din lilla bajskorv. Jag frågade en fråga.